Här ute så har vi idag Täby Sommar Live. Improvisationsteater utan publik där alla är med i en speciell värld. En vikingavärld. Så det är lite som teater eller improvisationsteater, men man blandar det med spel också. Så det finns regler för hur man kan fäktas och vissa kan använda magi och allt möjligt sånt. Det bästa med att livea, det är att det är otroligt kul. Man får väldigt många nya vänner, både off och in. Det är vissa som kommer hit för hantverket, som är intresserade av det historiska i det och sy dräkter och göra attiraljer och liknande från förr. Så finns det de som tycker om själva teaterdelen och spela en roll och testa på olika personligheter och sånt där. Det är en upplevelse man aldrig kommer glömma. Hälsningar från Live at the Runhusagan.